då drar vi på den också. Ja, det gör vi. För den som önskar det. Det finns antagligen bara här. Varför finns det inte en snöhög här ute? Ja, eller hur? Då man kastar sig igen. Utan tvekan en sekund faktiskt. Det var länge sedan man såg gymlen. Ja, eller hur? Så vackert. Ja. Gymlen, lyfta! Nej! Bra fläck! Ja. Det är blött. Nej. Nej, inte alls. Det är bra. Det är bra.